Somebody shoot the DJ, please! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Domaren blåser. Och det är mål! Kommer en EM-trupp som attackerar i grupp så alla lag ser upp. Ett lag utan brister, fotbollsartister med ett enda mål blir EM-finalister. Visar ett register på miljoner av finter. Kalla killar som sibirisk vinter. Kan ett undra skott, alla super Mac. Är det inget snack, det är bara framåt attack. Översiktsfint, tunnel och stick. Skarvas med nick och skott mitt i prick. Snurrar runt dem på läktaren, en efter en. Hör korvgubben fråga. Varje mål är som ett läckande sol. Ser de börja böla vid 100-0. Kanonunderhållning för en underbar publik. Sverige är mål, vilken vacker musik. Och bollen tar i stolpen. Vilket tempo, vilken fart, vilket drag. Ja, han är bättre än Brolin. Ja, det blir inte mycket bättre än så här. Matchtröja på och ut i gröna. Ställer upp och jublar alla blågula sköna. Se, Markoolio byter om och är med. Kommer igenom försvaret som KGB. Så Belema på gång, fintar och passar till Andersson som sätter säkra kassar. 1-0, 2-0, mera. Se Söderberg domdera och grabbarna prestera. Väntar på som Lelle Printer, rusar som en sprinter. Trixar och trollar med hemgjorda finter. Plötsligt akut, tar luften slut. Kallar på bår, jag måste bäras ut. Men hjältarna jobbar och kämpar på plan. Blåser på som en jätteorkan. Fast jag ligger vid sidan nästan död. Visar Sverige godväkten kämpar död. Och där sitter det, i mål! Mål igen! Vilken frisparksvariant! Vad tog den där bollen vägen? Jag är fri, passa! Passa! Passa ut ditt jävla ego! Den passningen satt på läppen. Sverige leder alltså med 100-0. När debutanten Markoolio får bollen. Han snubblar, reser sig, snubblar igen, passar fel, ramlar, springer ihop med svart. Nu tar han upp bollen med händerna och springer iväg. Lägger bollen bakom kortlinjen och skriker touchdown! Den mannen är ju inte klok. Men det visste vi ju förut. Nu jagas han ut ur stadion av båda lagen. Oj, vad han springer! Oj, oj, oj! Let's go now! We're
toppen tjejer vi är. När vi kommer ut på planen så kämpar vi och gör mål. Bollstar-tjejer för vi älskar verkligen mål. Och vi gör det med bravur och kontroll. Vi är Bollstar-tjejer och gulgröna fotbollslag. Det är vår önskedröm att vi måste medge att när vi träffas så bjuder vi på glädje. Och vad ser våran boll med vårt Bollstar-gäng. Bollstar-gäng, Bollstar-tjejer för vi är det bästa vi har. Vilka toppen-tjejer vi är. Vi är Bollstar-tjejer, vårt gulgröna fotbollslag. Vi är Bollstar-tjejer, vårt gulgröna fotbollslag. Think of that dunk with the champions. Give me the passion, show me the love and show me the game. Let's get excited, don't ever hide it. Star of the moment, whisper his name. Henrik Larsson.